Du vet att jag respekterar din åsikt. Jag vill verkligen att du ska vara ärlig med vad du tycker. Okej, absolut. Wow! Gud, jag vet inte vad jag ska säga. Tack, Karo. Jag visste det. Den är för mycket, eller hur? Nej. Är den för mycket? Nej, inte alls. Jag måste bara smälta den lite. Men den ska absolut få en väl utvald plats i huset där jag kan sitta och begrunda den. Jag känner mig som en fördomsfull kossa, men jag skulle kunna slå henne på käften för hon är så jävla dum i huvudet. Du, tror du att David tycker att jag är en startup-tjej? Tycker du det också? Va? Undrar om Katinka tycker det med. Tror du det? Jag vet inte, men vi måste vara schysst mot Linda. Hon är säkert jättenervös och var. Ja. Men hon gör mig rädd för människor. Jag hade lite glömt att såna... Det ringer. Såna som hon fanns. Ingen täckning. Gud, vad stort det här trädet är. Ibland när jag ser en film eller något, så ser jag en skådis som jag tycker är skitbra, så går jag in på IMDb och söker efter personen, och då står det att hon är född 1992. 1992. Fattar du? Jag tog henne på allvar i en film och grät och allt, trodde vi var jämngamla. Jag känner mig så jävla misslyckad. Snart är jag 40. En gammal kärring. Tänk om jag blir en tälttant. Jag kommer ha Gudrun Sjödén-kläder och abonnemang på Dramaten. Lilla gumman, det är inte så konstigt att du har smulor i sängen. Du har ju faktiskt en riktig bullfitta. Ta mer, Pavel. Är det bra, jag är mätt. Nej, jag ska ut och ta en baksnus, tror jag. Vad säger du, Silla? Ska du med på snus? Ja. Kolla, ni kan blåsa rökningar i minnen. Koncentrera här. Det kan hon nu. Tröjan är inte här. Vi måste kunna förbi Hanna på vägen. Vadå, vänta. För tröjans eller hennes skull? För tröjans. Tänk att det alltid blir lite tokigt när du dyker upp. Ja, tänk att det blir det. Vilken god citronsås det var, Maja. Ja, tack. Jag ska prata med pappa. Nej, för fan, gör inte det. Det där är ett avslutat kapitel. Så gott, lilla mamma. Mm. Får gärna hänga med ner sen och klippa lite flum eller något om du vill. Jag hänger gärna med ner. Tyvärr, vi ska duna in tidigt här, men kanske ses till frukost imorgon. Eller? Jaha, nu kommer jag med lakan. Ja, ja, perfekt. Tack, Maja. Mm. Ja, så gott nu. Ses sen då. Hej då.